Välkomna säger vi hit till Nässjö Sporthall. Det är ett hemmalag i grönt mot gästerna i Jämtland i vitt. Rundqvist lägger över den här för Gerke, men Ruffin är emellan. Men den där kommer ändå inte med i dob till. Och då kommer ett trepoängsförsök från Gerke. Berging som lämnar på Sarsate. Här kommer ett trepoängsförsök som sitter. Visst gör det. Det är Marcus Jackson. Alm hittar en fin yta och kolla på avslutet från Terrence. Ja, vilket självförtroende. Lägger i sina nionde poäng ikväll. Samtidigt som han slarvar i Jämtland. Den här bollen kommer till Ruffin. Vidare på Terrence. Tillbaka till Ruffin. Och matchens första dunk. Gwyn, ja, han tar den där trots att Terrence är där och stör. Och så kommer skott från Paulus. Och då sitter den. Chonganya in på Gerke. Fint spelat. Här är trepoängsförsök från Williams och kolla på den trean. Kolla på den trean från Franklin Williams. Det är Terrence som möter Meyers, lurar bort som Ganya och testar en trea som sitter. Jajamän, den gör ju det från Terrence. Ruffin som nu möter Chonganya trycker sig in för det där avslutet. Chonganya följer med följsam, men Ruffin tar hand om bollen och så dunkar Ruffin. Williams testar ny trea, sitter, gör den från Williams som fortsätter att vara väldigt, väldigt produktiv. Går upp på 27 poäng. Rönnqvist letar efter Gwyn, får inte fram den. Kan den hamna hos Gwyn ändå? Ja, visst gör det. Och så kommer trepoängsförsök härifrån istället när Gerke. Nässjö vinner och man gör det med 108-82. Man tar femte segern på de sex senaste matcherna. Man är i väldigt bra form nu i hemmalaget.